I den här filmen tänkte jag visa väldigt kort hur man kan se en lite statistik om sökträffarna som man har fått. Och om vi tänker oss att vi är intresserade av att se till exempel vilken typ av texter som man hittar ett visst namn. Kanske vi vill ha det med liten bokstav också i och för sig där, så att markering. 594 gånger. Då kan vi naturligtvis göra så att vi helt enkelt tittar här vad det är för typ av texter med hjälp av de här rubrikerna som finns, och det är skolböcker och så vidare. Men man kan också klicka på fliken statistik här. Och då får man upp det här. Nu får vi då fyra olika stavningar här. Därför att det då förekommer på de här fyra olika sätten i olika texter. Men vi har också den första raden här där alla stavningarna är summerade. Nu markeras de med det här summa-tecknet. Alltså 594 träffar ser vi här inom parentes. Och om vi klickar på det här cirkeldiagrammet så kan vi då se vilken typ av texter. Och då man går då klockvis här, vad heter det? Så får man de största, alltså de texterna där det här ordet är mest vanligt först. Och här då så är det någonting som heter relativa frekvenser. Det innebär då att man tar hänsyn till hur mycket text det finns i den här underkorpusen. Och så ser man då hur många gånger förekommer namnet Mogdisho i förhållande till korpusens storlek. Så att om det är en liten korpus så behöver det inte finnas väldigt många gånger. Men om det är en väldigt stor korpus då så måste det finnas väldigt många gånger för att det ska synas här. Så att på det sättet, om man mäter på det sättet, så är det då vanligast i den här skolboksserien från 70-talet. Och sen från Wikipedia, och sen från Somali Faces som finns på webben. Sen från samhällskunskapsböcker från 70-talet. Sen från språkvetenskapstexter. Och sen från litteratur. Och sen från samhällskunskapsböcker. Sen från Radio Sweden. Vågat online och så vidare. Om man istället klickar på absoluta frekvenser så kan det bli någonting helt annat. För nu tar vi inte alls hänsyn till hur stor en viss underkorpus är. Och då blir det ju naturligtvis så att om underkorpusen är stor så finns det fler, så finns det ju sannolikt då fler förekomster. Så att det här är kanske då vår största underkorpus, nämligen Wikipedia, precis. Som då har de allra flesta träffarna, nämligen 453. Nästa text, eller nästa underkorpus är då Radio Sverige, Sveriges Radio 44. Sen har vi Somali Faces 24. Och sen har vi Ogaden Online, sen har vi skolbok här, skolböcker. Och då är det alltså bara 12 förekomster i skolböckerna. Men eftersom skolbokskorpusen är så mycket mindre än Wikipedia så hamnar då skolbokskorpusen först när man tar relativa frekvenser och Wikipedia på andra plats. Och här ser man då att det kan bli väldigt olika resultat beroende på om man tittar på relativa eller på absoluta frekvenser. Ja, det var vad jag tänkte säga om statistikverktyget.